riktigt laddad och läcker ut, men som har jäkla besvärligt läge. Det är 8 Kennedy. Sen gillar jag också nummer 11 Merit. Han har hög kapacitet, ser väldigt fin ut. Vi kör V75 avslutningen om knappa halvminuten. Cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V75 av slutningen. Bra inledare nummer 3 Zafiro Rock. Tar hand om täten, följt av nummer 5 Sandsjöns Enzo. Galopp för nummer 8 Kennedy. 5 Sandsjöns Enzo följer som etta i andra spår. Ledaren heter Wingmaster. Det bakom i andra spår nummer 2, Fonda Boko. På väg fram via tredje nummer 6, BVT Cesar. Invändigt läge också nummer 7, T-Punch Broline. Ur svänger upp till 500 meters passering. Nummer 3, Zafiro Rock. Det fram i täten kommer till halvvarvet och inleder på kilometertiden 1.12. Ledare med nummer 1, Wingmaster där bakom. 6, BVT Cesar är i andra spår. 7, T-Punch Broline finns där invändigt. 2 i andra spår, 5 Sandsjöns Enzo, 3 ytter 2 Fonda Boko, 4 ytter 10 The Bold Eagle, följt av 4 Bolarigar. Det bakom även nummer 11 Merit. Oförändrat då med 1200 meter kvar, Björn Goop, det fram i täten 3 Zafiro Rock. Som har dämpat farten upp till varvning 1000 meter på 1.14. 3 Zafiro Rock, strax ut på slutrundan här i bronsdivisionsförsöket. Leder med nummer 6 BVT Cesar på utsidan, andra ytter för 5 Sandsjöns Enzo. Tredje ytter det har nummer 2 Fonda Boko, ryggledaren följer med ett Wingmaster, 3 på innan 7 T-Punch Broline. Det är när vi strax här ska ut på den sista bort till långsidan i V75 avslutningen, nummer 3 Zafiro Rock i täten. På utsidan finns nummer 6 BVT Cesar. Vi har nummer 5 Sandsjöns Enzo som är på gång här via tredje. Framhälla nästan nummer 7 T-Punch Broline. Med under avancemang bakom 5 Sandsjöns Enzo hittar vi nummer 2 Fonda Boko. In i den sista svängen då med nummer 3 Zafiro Rock i täten. 5 Sandsjöns Enzo jobbar vidare i tredje och med sig nummer 2 Fonda Boko. Ryggledaren för ett Wingmaster. Kommer här i utgången utav den sista svängen. Ett Wingmaster letar luckan. Här kommer 5 Sandsjöns Enzo. 2 Fonda Boko längre ut också. Men när invändigt Zafiro Rock, Wingmaster, Sandsjöns Enzo är som kommer mitt i banan. Det är 5 Sandsjöns Enzo som har ett litet övertag. Så kommer han tillbaka, Wingmaster! Wingmaster, Sandsjöns Enzo kommer här med Wingmaster! Han är skön, han har en litet streck. Springer Wingmaster, men han gör det ju så bra. Och Kim Eriksson dubbelsegrare på V75. Och stort naturligtvis för tränare Emily Persson att vinna på V75. Ja, verkligen snyggt jobbat och stort grattis. Kim Eriksson, duktig kusk, fick just haft en julafton idag. Och det hade också tränare Emily Persson. Wingmaster är lite hedersväst. Springer som en myrslok, men han tar sig framåt och han vill kämpa hästen och ja, det var lite snyggt jobbat. Lite klen favorit kanske, Zafiro Rock. Jag trodde nog att han hade vunnit loppet. Zafiro Rock, vi börjar med vinnaren Wingmaster. Riktig krigarinställning här mellan hästar, Elin över upploppet och vill verkligen vara först. Ja, han har en härlig inställning Wingmaster och han har ju ett häftigt utseende också, springer så lågt med huvudet och
liten myrslop nästan. Men helt rätt inställning, fick ett jättefint lopp av Kim Eriksson som tar en dubbel på V75, så att han var väl värd att få vinna. Före då Sandsjöns Enzo som går bra där ute i banan. Men sen håller jag med er att Safir och Rock var kanske lite blek ändå. Fick ju bestämma lite där i ledningen. Men jag såg också att han låg på lite grann för Björn Goop. Han jobbade lite med honom och ruskade. Han ruskade på huvudet när Björn försökte ta i honom några gånger. Och han ville nog springa lite fortare än vad Björn ville. Så att de hade lite kamp där med varandra. Ja, en härlig insats från vinnaren här i V75-avslutningen. Och även om få saker man hade rätt i att skulle skrälla i sista av. Det gjorde det. Vi backar bandet då till E3-finalen och fyller på med lite ytterligare.